Vad heter du för någonting? Noel. Noel? Noel. Sån här clownnäsa, du kan känna på den om du vill. Okej, okay, den är mjuk. Mm. Det som är lite speciellt med den där, ja, är att om man bara gnuggar så försvinner den. Oj, och så dyker den, så dyker den upp. Helvete. Så dyker den upp här på armbågen. Håll fram din hand, Noel. Om man då sågar. Ja. Så blir det större. Det blir två. För i helvete. Håll fram handen. Ja. Mm. Jag tar en. Du tar en. Yes. Håll i hårt. Jag håller i hårt. Min boll. Den är borta. Och din boll. Den är... Det är två stycken. En grej till, Noel. Yes. Den här gången. Ja. Om du håller fram, ja, din handsopp. Och så tar du andra handen också. Andra handen också. Ovanpå. Ovanpå. Det är två bollar där. Två bollar. Två bollar. Och så trycker vi till. Ja. Kände du? Nej. Öppna. Oj, helvete. Oj.